Jag heter Henrik Herbertsson. Jag jobbar på SK Mat och Människor i Göteborg. Jag blev inslängd i ett kök av min far när jag var 13 år. Så det var där allting började. Men det som jag gillar med att jobba i kök är att man jobbar som ett team. Alltså man drar ju ofta saker ur varann som gör en bättre att utvecklas. Så jag söker ofta nya smaker och liksom, med nya tillagningssätt. Och lära sig hela tiden, det är det som gör så att man vill fortsätta. Så man inte står och stampar i samma saker. Man blir aldrig fullärd liksom. Jag är ju uppvuxen i en vattenskidfamilj. Det är ju fantastiskt att stå på vatten. Det är verkligen någonting som inte har med mat att göra. Det är ganska skönt att koppla bort och göra någonting helt annat. Jag har varit med i Årets Kock 2 gånger. Men jag söker ju igen för att jag är verkligen ute efter titeln. Och jag kommer ju försöka köra tills jag vinner och hoppas att det blir roligt.